Hej på er. Jag tänkte göra den ultimata levlingsguiden förlåt, maskar tänkte jag säga. Nej, men grejen är den, om ni har följt mig ett tag så vet ni att jag har haft ett litet problem med att köpa hästar och sen så inte levlat dem. Ett tag hade jag 45 olevlade hästar, om inte mer. Sen så har jag liksom satt i system hur jag levlar, eller vad man ska säga, så att jag ändå får undan hästarna långsamt. Så jag tänkte visa min latmanna levling, den som går fort. Så jag har tagit Ronny här, han är level 1. Så när jag börjar med en häst, eller vad man ska säga, det första jag gör är att få upp dem i level 2. Och det gör du bara genom att typ kratsa hoven och sen så borsta den. Så är hästen level 2 och kan springa i den snabbaste galoppen. Så det är därför jag drar upp den i level 2. Sen, här är det ju ganska, ska man köra den här rundan så du kommer behöva ha låst upp den här modestenen i Beilel. Och det finns ju tre vägar. Du kommer behöva ha låst upp, inte den. Inte den. Den här. Så det är på level 6 och längst ner. Just den är ganska viktig. Sen, alltså, allt helt ärligt här i Hollywoods är så värt att låsa upp. Och det är, jag kan inte mer än rekommendera att, alltså, gör det här. Sen, alltså, runologins väg har lite med själva trädgårdspulverna att göra. Men det är som sagt, det är bara att titta på noderna och låsa upp vartefter. Men det är, som sagt, den längst ner här som är ganska viktig. Hur som helst, så det vi behöver göra innan vi startar rundan, eller vad man ska säga, det är se till så vi har 2000 ljus i väskan, och det har vi ju. Jag har 2500. Sen behöver jag lite mer trädgårdspulver. Och trädgårdspulver kan du antingen köpa från den här försäljaren. Eller så kan du, men det är också, du måste låsa upp på modestenen, så kan du göra dem här. Så trädgårdspulver, och då behöver du krapp, jute, mossa och kamomill. Nu har jag 9 stycken trädgårdspulver i väskan, så typ det jag behöver göra är, alltså, jag köper några. Jag tror, alltså, min matte är inte jättebra, men jag tror jag borde ha så det räcker, annars får jag bara springa. Jag har mer ljus i, vad heter det? Jag har 15. För grejen är den, det finns 5 väskor och det kostar 3 stycken pulver att öppna dem. Nu har jag låst upp här, så att det kan vara att jag öppnar en väska och det är gratis. Men det är inte alltid chansen, så jag brukar alltid se till att jag har i alla fall 15 pulver i ryggsäcken. Och sen så, pulver kan du ju hitta antingen i lövhögar eller via, gud, vad heter det? Irrbloss. Eller som sagt, kan du köpa där eller göra där borta, men du måste ha låst upp i modestenen. Och för att göra trädgårdspulver så tror jag att det är Terras väg. För här är det också att du kan få ljus om du plockar blommorna till exempel. Nu vet jag inte riktigt vart det är för att man ska kunna göra
Trädgårdspulver. Men jag får med det, har med det att göra i alla fall. Men det är bara som sagt, läsa på noderna och se vad du behöver göra. Men det allra första vi ska göra är att prata med Freyans. Och så vips så får vi 2500 XP till vår häst. Och nu kommer ju Ronny här vilja levela upp till level 5. Så utan att ha gjort en enda tävling så är vi i level 5. Sen nästa steg är att om man öppnar kistor. Nu hade vi tur, vi hade en här precis bredvid. Och varje väska, jag kommer blanda ihop. Och jag kommer säga både kista och väska i videon, men jag menar samma sak. Varje sån ger 300 XP. Och nu tänkte jag tänkte visa den rundan, eller rutten jag springer för att om man letar efter kistorna. För de byter ju plats varje dag, de är inte alltid på samma ställe. Utan det är mer att man lär sig vilka ställen de kan vara på. Och jag tänkte bara visa hur jag springer. För att jag, det är så här, det kanske inte är bästa rundan. Men jag tycker den är, alltså den funkar för mig. Så här hittar vi vår andra väska då. Väldigt smidigt idag. Och sen så ska vi hitta en körsbärskäst här som går runt. Den kan, jag tror den går upp här. Ja, där kommer den. Men den går upp där och sen så går den typ runt. Ja, men så här där jag far musen eller vad man ska säga. Och så går den upp igen. Men vi ska fånga den här körsbärskästen. Och det är också så här, du måste låsa upp på modestenen för att kunna klappa dem. Så återigen, har du inte gjort sakerna i Hollywoods så är kanske inte den här guiden jättebra för dig, men den kanske ger en så här sporre att vilja göra klart det. Men sen kikar jag bara, för här kan de ha väska, så då kikar jag bara så att det inte är någon här, och sen så tar jag typ de lövhögarna jag ser. Brukar jag springa och ta bara för att, ja, få chansen till trädgårdspulver. Och sen så spanar jag bara dit bort. Är det någon väska där? Nej, ja, men då springer jag vidare. Och nu har du ju spanat lite ljus och lite lövhögar. Och då passar man liksom bara på att springa igenom dem. För du får så mycket saker från lövhögarna. Och där fick vi trädgårdspulver, och det är ju de vi vill ha, för att man vill ju ändå vara så, vad ska man säga, självförsörjande, så man ska slippa göra trädgårdspulver eller så. Och där fick vi till. Och sen så är det liksom bara rida, rida runt lite så här och samla. Jag håller inte på med pussel eller något sånt, utan det här är bara purely för levlandes skull. Så det här är inget ljussamlande hack eller vad man ska säga, utan det här är bara för att levla. men så, ja. Men jag brukar bara springa runt här, kika, har vi några mer kistor på den här sidan, ta lövhögar som finns, eller så irrbloss kan vara lite så här, det beror på hur jag känner för dagen. Vissa dagar kan jag ta varenda irrbloss som dyker upp, och andra dagar så struntar jag i dem. För de är lite jobbiga, för man behöver springa och jaga dem en del, och det kan bli fruktansvärt frustrerande. Men nu har vi ju hittat två kistor. Jag känner mig färdigletad här på Avalons sida, för jag har inte hittat någonting, så då springer man bara över vattnet här. Och sen så brukar jag bara svänga upp här. För det brukar, ja men vissa dagar är det en väska vid det här stora trädet. Så då kikar man bara här. Och så, nej men det var ingen. Och så springer man vidare. Och det är ju så, man får ju hitta en rutt som passar en själv. Och vad man själv tycker är simpelt. Men ja, det är den här rutten jag kör, och jag tycker den, det blir liksom att ofta så hittar jag sakerna relativt fort. Och det är liksom det ska vara snabbt och effektivt. Här ska vi hitta björkhästen. Den kan vara lite halvbråkig att få fram ibland.
Men det brukar vara att man får springa runt här lite och leta efter Mr. Björkhäst. Han går runt sjön här och sen så går han upp över kullen där förbi sommarhuset. Nej, han går här bakom. Men den smälter liksom in i naturen väldigt bra, så att det är lite lätt att missa. Och för varje häst du klappar får du ju, om det är 200 XP. Och det finns, gud, hur många hästar finns det nu? Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det är 6 hästar och 5 väskor att titta här varje dag, samt att lämna in ljus mot häst-XP. Just när man får irrbloss här så brukar jag passa på att ta dem, för de brukar inte åka en lång rutt, utan de åker typ, de gör en liten volt och sen så brukar de stanna här eller typ där. Och det tycker jag är nice. Det är så här lagom. Sen här brukar jag kika efter en till magisk häst. Det är en av halflingarna. Den går ner här, eller vad man ska säga. Och jag brukar också kika in där om det är någon väska eller så. För grejen är den, man ser oftast vart det kan vara väskor, för det är väldigt mycket ljus kring väskorna. Så man kan lätt så här spana lite och se om det finns en väska eller inte. Men efter jag får tag i den hästen springer jag vidare, och då brukar jag springa upp här, för här kan det ibland vara en väska. Men nu var det inte en här, och då ploppar vi bara ner här. Här i mitten drar ett litet varv här. Och alltså, viktig grej med att springa in i lövhögar: spring inte in i en lövhög rätt mot ett träd, för att då kan du skjuta upp typ pulver och liknande upp i ett träd som du inte kommer få tag i. Och det är fruktansvärt irriterande, så man får typ så här sikta lite vart man skjuter. Men här hittade vi vår tredje väska, och så fortsätter vi. Nu ska vi se här om vi hittar någonting här. Och nu vill vår häst levla upp igen. Så då levlar vi bara upp, och nu är det så här, min häst är level 7 och jag har inte gjort en enda tävling. Och det är lite, för jag vet ibland på Jenny Streams så har det varit så här: ja, men har ni några tips på hur man kan ta tag i levlandet? Alltså, det är helt ärligt det här. Gör saker som inte känns som att du levlar egentligen, för nu känns det bara som att jag springer runt och leker i skogen, helt ärligt. Nästa magiska häst går ju här. Alltså, grejen är den, jag tror att de flesta har koll på de magiska hästarna, men jag känner om man inte har koll. Så, och den brukar gå, alltså den går runt i skogen här. Den här kan vara lite knep att hitta, men det är bara att rida runt här och hålla utkik efter den här stenhästen. Men vi klappar den, tar vår XP, hoppar upp och springer iväg. Och sen så kör jag bara en så här dubbelkik så jag inte missat, för ibland så gömmer det sig kistor i så här trädstammar och så. Så kikar jag lite, sen drar jag ner hit mot, vad heter det? Den lilla sjön här. För här runt går en liten orange schafflinger. Den kan också vara lite småbråkig ibland, att den inte vill komma fram, men vi hade tur idag. Den kände att den ville komma fram och bli klappad. För den, alltså den går runt sjön och den går liksom upp här, och sen så går den går liksom upp bakom där typ, och sen så går den så. Men det är som sagt, om man inte hittar sin häst så kan det vara bra att lämna typ området den cirkulerar. För det kan vara att den har fastnat i en typ buske som man inte ser den. Det har hänt mig några gånger, men då är det bara typ så här, om jag lämnar området lite snabbt. Så om jag inte skulle ha hittat den orangea hästen så hade jag sprungit, ja men typ upp hit och sen kommit tillbaka bara för att, ja, fixa liksom. Och
Nu ska vi se här. Sen kikar jag liksom här. Och sen fortsätter vi bara. Och så ignorerar vi Irrblossom. För jag känner att jag orkar inte ta dem idag. Men de är också så här. Som sagt, du kan få trädgårdspulver av dem. Du kan få... Du får en del ljus av dem. Jag tror du får 80 ljus eller något sånt av dem. 80 eller 60. Och sen får du lite häst-XP av dem också. Så att det är så här. De är ju värda att ta om man orkar vänta på dem. Men... Ja. Sen här har vi vår sista häst. Han brukar gå runt här. Det är den typ mosshästen. Här stod han idag för mig. Eller stod och stod. Han, jag avbröt hans rutt här. och nu har vi ju två kistor kvar att hitta. Så då brukar jag springa upp här. Och kika... Här, här var det ingen kista, så då är det bara att ploppa ner så där. Som sagt, ta vad heter det? Lövhögar. Och sen så brukar jag springa till det trädet här borta för att här kan det också vara en kista. Men det var ingen här idag. Och så får man liksom bara fortsätta så här. Och sen är det liksom, nu om jag har sprungit min runda och inte hittat alla fem väskor. Ja, men då så här finkammar jag lite mer. För nu har jag sprungit ganska typ slarvigt eller vad man ska säga. Jag har inte så här varit jättenoga i min undersökning. Men ofta så räcker det att bara så här kika lite på håll. Här uppe kan det vara en kista. Det var ingen där idag. Men sen är det liksom det här. Det är ju bara springa runt och leta. Och där har vi en kista. För det är som sagt, om man kikar efter massa ljus som flyger runt så brukar man hitta. Så, då har vi en kista kvar att hitta. Ska se... Ta en liten snabb sväng om här. Det brukar vara en under den. Men det var inte en där idag. Det är så här, visst jag skulle kunna ha ridit runt och typ letat upp alla kistor först. Men jag kände att det var lite fusk. Nej, men alltså grejen är den. Nu har jag spelat i 17 minuter. Och det är så här. Alltså visst det tar tid. Jag vet inte om folk fortfarande lägger ut vart kistor är för dagen eller så. Men sen är det ju liksom så här. Du får ju typ en rutin på det. Och ibland har du jättetur att det är typ. Ja, men alla kistor är typ bredvid varandra. Och man bara oh wow. det är amazing. och så gör man det klart på. Alltså ingen tid alls. Nu är jag dock lite orolig vart min sista kista är. Men den var här. det laddades bara inte in. Men så. Det är liksom min runda i Hollywoods. Och jag har tagit alla kistor. Jag har klappat alla hästar. Och hästen är... Ja, men level 7. det är så här. Jag tycker det är bara det är... nice. ja, men start på hela levlingen. Men det jag brukar göra efter jag har gjort Hollywoods, det är att springa till ranchen och leta djuren där. Och för det är också så här, jag har inte gjort en enda tävling nu. Men jag har ändå levlat min häst. Och det är lite det här jag menar med att det är en skön break från att sitta och nöta samma tävlingar om och om igen. För att det blir inte kul att sitta och göra. Även om vissa tävlingar är sådana jag faktiskt kan göra om och om igen. För att jag tycker de är, ja, men de är liksom... det går typ av muskelminne och de är ändå typ roliga efter x antal hästar levlade. Om typ Steve's Morelands-tävlingarna.
Marless-tävlingar och fått pynta. Vill man tävla eller alltså levla med en bana, så skulle jag säga typ dem. Och sen typ gårdstallet också, för att där har du också mycket XP. Sen är det ju att du, vill man göra det lilla extra, kan man absolut kika på druidpaddocken. Jag är rätt duktig på att glömma bort den. Det kan vara så här, om jag har, om jag behöver typ 400 XP till hästen för att den ska bli level 15, ja, men då kanske jag har en hönsmat. Ja. Då kanske jag passar på att göra någon där. Men i vanliga fall, nej. Jag brukar hoppa över dem för att jag tycker att det är lite så här. Är det typ samla irrbloss? Absolut. Eller är det hjälpa de pandoriska varelserna hem? Absolut. Annars nej. Jag gör inte. Och det är så här, man får göra som man vill. Men efter man har gjort allt i Hollywoods och efter man har tagit djuren på ranchen, så skulle jag säga att då är du antingen klar, eller känner du att du har lite tid extra och du känner ändå att du vill göra några tävlingar, då skulle jag satsa på Moorland, Fort Pinta, Marley och om typ Gyllenbladstallet. Känner man inte för att göra dem så räcker liksom den här rundan jag har sprungit nu alldeles utmärkt, för ja, man får så mycket XP och det är liksom så här, vissa dagar känner man inte för att göra mer, utan vissa dagar känner man bara för att bara springa runt. Man känner inte för att göra tävlingar. Och så är fallet liksom. Men vi ska ha ett djur till. Oj, Ronny är lite vild. Nu ska vi se här om vi har vårt sista djur här, eller om jag måste börja finkamma där jag sprungit. För det är också så här, ja, men jag har liksom en rutt jag springer när jag letar efter djur, och sen kan det vara att jag missar för att jag inte tittar tillräckligt noga, eller vad man ska säga. Men det ser ut som att jag inte har tittat tillräckligt noga idag. Nu kommer jag säkert ha en ko typ längs bort. Och sen kan jag känna typ att djuren är lite de gör en haha ibland, och det känns som att de typ så här, ja, men man har sprungit förbi ett ställe och man bara, ja, men det är inget djur här, och sen så springer man förbi igen och de bara, ja, men jag har suttit här hela tiden, och man bara, nej, jag såg det inte sist jag var här, men okej. Så nu ska jag bara dra igenom lite mer noggrant och se. För just hönorna kan jag tycka är lite knepiga att hitta ibland. De kan gömma sig lite. Jag tror inte vi hade någonting här nere på stranden. För det är som sagt, alltså, plockar du blommor så får du, jag tror det är typ 5 XP-test eller något sånt där. Så det är liksom värt det. Jag ska se här, det verkar tomt. Det är väl liksom det här som kan vara jobbigt med den här rundan, eller vad man ska säga, att det är saker inte på samma ställe hela tiden, utan man får springa runt och leta lite. Men för mig är det här skönare, eller vad man ska säga. Jag tycker det här är mer värt än att springa och göra tävlingar. Så. Men det där var vårt sista djur. Och vår häst är level 8. Vi har sprungit runt i 24 minuter och då har jag även stått stilla och babblat lite och så.
Men säg typ att det tar kanske 20 minuter för dig att göra den här rundan varje dag. Och du får ändå... nej, det var inte där jag skulle trycka. Du får 6993 häst-XP. Och nu har jag sprungit och tagit... Jag har tagit något i det blå, så jag har tagit lite extra ljus liksom. Så att det är ju inte exakt vad du får. Men det här är liksom ett hum om det. Så jag brukar ha som mål att om jag börjar med en häst, då ska den komma upp i typ, ja, men level 8. För det är vad, det är vad Hollywoods och ranchen brukar ge mig. Och ja, så det här är liksom latmanna-levelingen. Och sen så är det bara att, om man tar det en dag i taget, så, så kommer du långsamt jobba ner din lista på olevlade hästar. Så jag önskar er lycka till med levlingen och så hoppas jag att du får en jättebra dag. Tack så mycket för att du har tittat på den här videon och vi hörs i nästa. Ha det så bra. Adjö.